Yannick, heya, heya. Wala na skit? Ito? Let. Let. Yes? Let. Kaya na yung tiyo, let. Ha? Ya. Iyo. Iyo pili marak sa. Yes? Dabe. Hey! Papa? Ready to go? Okay. No, come down. Come down. Dito po. Hey, Eric. Hey, ja, men armen hade de fått såna här. Ja, men det har du på armen också. Du har ditt fot på armen. Skrik inte, Linnea. Ska du åka själv, Erik? Åka själv, Erik. Nej. Nej, i dina ben. Mellan dina ben. Yeah.
Come papà da. Rom, siapa kau ini na? Pusa. Betul betul kan, so tu kau kan? Ito yung linya, ito. Sure, pusiktit. Hindi sa lukot. Ay, ang bilis. Duktit du är. Jätteduktit. Where are the goonies? Ay, ay, ay. Hopla, hopla. Hopla, kalapa. Jag har sett den där videon när du filmade mig. Ja, inte nu. Hej, goonies! Jag har inte fått se den. Men inte nu när vi är ute. Åh, det är ju inga i backen. Erik, inte sitta där. Du kan. Yay! Day four. Hej. Bort. It doesn't matter. Oh,
böja. Du ska böja på knäna, ja? Det är bra, puss. Så ja. Fortsätt så. Inte rak, inte rak. Böja på knäna, så. Pussa på skidorna. Böja på knäna. Hela tiden. Hela tiden. Vilka är bäst? Vågar jag filma i det här? Vad sa du? Vad sa du, Linnea? Okay.